Ja, här kommer video nummer 4 om sannolikheter och sånt. I den här så ska vi kolla på vad som händer om man har händelser som inte är oberoende, om den första händelsen påverkar nästa och sådär. Vi kommer att använda samma sätt att analysera som vi hade i förra uppgiften, eller i förra videon, med ett sånt här träddiagram, för de är jättebra i såna här lägen. Träddiagram fungerar, så vitt jag vet, i alla möjliga sannolikhetsfall när man har olika händelser man ska liksom kombinera. Så det är ett typiskt bra verktyg. Ibland kan det bli lite långt, eller så här omständigt. Det tog lång tid att göra förra uppgiften till exempel, spela in den videon. Men det fungerar, och jag tycker att det är ett skönt sätt att liksom reda ut sannolikheter. I alla fall, jag har valt ut ett ganska klassiskt exempel på såna här sannolikheter. Vi har en påse. Och så har vi ett antal kulor i dem. De är röda och de är blå. Det finns 3 röda och 5 blå kulor. Och sen blundar man. Och sen tar man 2 kulor på slump. Man kan inte känna skillnad på dem. Och sen så är frågan. 2 frågor fick vi här. Första frågan är vad sannolikheten är att vi får olika färg på de 2 kulorna. Och den andra frågan är vad är sannolikheten att få samma färg på de 2 kulorna. Okej, vi har 3 röda och blå kulor när vi börjar. Och jag har gjort upp det här trädet lite grann i förväg för att ha lite tjuvstart på det här. Nu ska vi se. Då vill jag ha rätt färg här. Bra, så. 3 röda, 5 blå. Första grejen vi kollar här, vad är sannolikheten att få en röd kula när vi drar första kulan? Det finns 3 röda, 5 blå. Det finns alltså 8 kulor totalt. 3 av dem är röda. Så vi har alltså 3 gynnsamma utfall. 3 stycken relevanta utfall för oss av totalt 8 olika. Så vi har 3 åttondelar att vi får en röd kula i första läget. Sen kan vi fråga oss, eller då är det lätt att räkna ut vad den här blå blir, för det resten av det här. Vi har 3 åttondelar här. Då borde det vara 5 åttondelar här borta. För det måste bli någon av de här 2. Antingen röd eller blå kula. Så det här 5 åttondelar. Okej. Om vi följer den här grenen då. Om vi har 3 åttondelars chans att få en blå kula. Då hamnar vi här nere. Vad är chansen att få en röd kula? Förlåt, jag är lite färgblind. Vad är sannolikheten att få en röd kula igen? Ja, nu finns det 2 röda kulor kvar bara. Så vi har 2 stycken fall som är det vi är intresserade av. Och det finns 7 kulor kvar, för vi har plockat ut den. Så är det då 2 på 7. Det är mindre sannolikhet att få en, att även den andra kulan är röd. Här borta borde vi då ha komplementet. Vi kan ju se om det stämmer. Jag skriver här 5 sjundedelar. 5 sjundedelar och 2 sjundedelar. Det blir 1 tillsammans. Så det ska de här grenarna bli. Annars har vi hamnat i knas. Kan det stämma då? 5 stycken blå kulor finns det kvar. Ja, det är faktiskt sant. Av 7 stycken totalt. Ja, det stämmer. Vi har tagit bort en röd. Då finns det 5 blå kvar fortfarande. Och det är 7 kulor totalt. Bra. På den här sidan då. Vi plockar en blå kula först. 5 åttondelar för det. Kul. Kommer ner hit. Då tar vi nästa kula. Vad är chansen att det är en röd kula? Ja, då finns det 3 röda kulor kvar. 3 röda kulor kvar. Av igen 7 stycken. Så jag plockar bort en kula. Och här borta borde vi då ha 4. Det stämmer, jajamän. 7 minus 3, vi har 4 kvar. Och 4 blå kulor som vi har också. Av 7 möjliga. Där. Coolt, då har vi satt upp sannolikheterna för de olika händelserna i det här träddiagrammet. Då ska vi se, vad är vi frågar efter? Någon frågar efter det här. Vad är sannolikheten för olika färg? Okej, vilka av de här grenarna är det som ger oss olika färger? Här har vi röd och blå. Det är en typisk olik färg. Markera den. Den vill vi räkna ut. Här har vi blå och röd. Det är olika färg. Den vill vi räkna ut. Inte blå och inte röd och röd. Okej, vad blir det här då? För att komma ner hit då har vi 3 åttondelar gånger 5 sjundedelar. Kom ihåg, vi ska multiplicera de här 2 med varandra. Så då har vi 3 åttondelar gånger 5 sjundedelar. Och det här blir lika med vad då? 15 56 delar.
Det är ett snyggt tal där. När vi multiplicerar bråk så multiplicerar vi täljarna för sig och nämnar för sig. 3 gånger 5 det är 15. 8 gånger 7 det är 56. Okej. Okay. Den här då. Blå först och sen röd. Vi har 5 åttondelar. 5 åttondelar. Gånger 3 sjundedelar. 3 sjundedelar. Här kan man tycka att vi har sett det här förut lite grann. 5 gånger 3 det är 15. Delat med 8 gånger 7, 56. Det är samma som det här. Så ta en röd först och sen en blå. Samma sak, samma sannolikhet som att ta en blå först och sen en röd. Det här är ingen slump. Det här är faktiskt en snygg symmetri som man skulle kunna diskutera ganska mycket med kommentarer just nu. Jag hade en elev som frågade, varför blir det samma? Måste det bli samma? Och så tänkte jag lite snabbt att komma fram till. Jo, det måste vara samma. Och det är ganska coolt. Men till exempel kan man säga att om du blundar och tar två kulor på en gång. Inte tar den ena först och sen den andra. Så kan det bli röd-blå och blå-röd. Och du kan inte veta liksom vilken av de här två kulorna som du tog först. Och därför måste de ha samma sannolikhet. Men vi ska inte som sagt gå in så mycket på detaljer kring det här. Sorry. Okej, 15, 56 delar. Att vi tar blå och sen röd. Röd och sen blå. Shit, jag kan inte färga ens. Och lika mycket att vi tar blå och sen röd. Så det borde bli 30 56 delar på det här. Och då borde man skriva ett svar ordentligt. Det kan vi göra det faktiskt. Vi kallar den här uppgiften för A. A och den här kallar vi för B. Ska vi se. A. Likheten för två olika färger. Olika färg är 30 på 56. Så kan man säga. 30 delat med 56 som den här sannolikheten. 30 på 56. Sådär. Då kan vi fråga oss vad B-svaret blir då. Här ska vi ta en liten genväg faktiskt. Vad är sannolikheten att vi får samma färg på de två kulorna? Det är faktiskt resten av de här utfallen. Antingen får vi olika färg på de två kulorna, hamnar vi där och där. Eller så får vi samma färg, då hamnar vi där eller där. Och eftersom vi måste hamna på någon av de här slutgrenarna så är sannolikheten att hamna på någon av dem 100%, 1,000. Och om det var 30 på 56 att vi får olika, då är resten här, det vill säga vadå, 26 på 56, att vi får, det är sannolikheten att vi får lika färg. Vi ska kolla mer på det i nästa avsnitt faktiskt. Sannolikheten för lika färg är resten det vill säga 26 på 56. Sådär. Och det var det. Vitsen med den här videon, poängen med den här är att vi har ibland händelser där den första händelsen påverkar nästa. Så att här i steg 2 i trädet så är det, de här sannolikheterna inte samma som de här. Och då är det väldigt skönt att ha sådana här träddiagram. Här är träddiagram möjliga att använda och de här, det här rutnätet vi hade i video nummer 2, det skulle inte fungera alls här för att det, vissa av de rutorna man får där blir helt enkelt inte möjliga att välja. Så man, ja, det är ett jobbigt sätt att rita det i alla fall. Träddiagrammet funkar och det är trevligt. Till det, tack för att du kollade på den här videon. Vi ses i nästa video, då handlar det om komplementhändelser lite grann. Det blir ett exempel som kan vara belysande för det. Vi ses! Hej!